6279, folkmängden i en stad är 2,5 miljoner och ökar med 0,1 miljoner varje år. Så har vi 2,5 miljoner från början, ökar med 0,1 miljoner. Okej. Okay. Beräkna folkmängden efter 3 år, så har vi 2,5, ja här nu då, multiplicera med 0,1, multiplicera med 3, så har vi 2,5, addera med 0,3, så har vi 2,8 miljoner. B. Skriv en matematisk modell som visar folkmängden i miljoner efter x år, så har vi i är lika med 2,5 addera med 0,1x. Och så skriver vi här. Vi pratar om miljoner. Så slipper ni skriva miljoner där. Mm. C. Hur många år tar det innan folkmängden överstiger 4 miljoner, så har vi 2,5 addera med 0,1x överstiger, det ska vara större än 4 miljoner. Så om vi subtraherar båda led med 2,5 så har vi 0,1x är större än 1,5. Dividera med 0,1, dividera med 0,1 så har vi x är större än, vad blir det, gånger 10 där, gånger 10. Så har vi 15 år. Så det ska vara mer än 15 år.